do this. If you try to learn some, spell I leave it, don't stop. I feel your mind. Visita Hari Vantan, spela lite Dota. I feel your mind. Visita Hari Vantan, spela lite Dota. Och pusha på och smeka, med motståndet vi leka. Visita Hari Vantan, spela lite Dota. Och springer runt och creepar, och motståndet vi slipar. Let's get it on. Visita Hari Vantan, spela lite Dota. Och pusha på och smeka, med motståndet. I feel your mind. Vi sitter här I väntan och spelar lite Dota. That's more like it. Vi sitter här I väntan och spelar lite Dota. Absolute choice. Vi sitter här I väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här I väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och skripar. Let's get it on. Vi sitter här I väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här I väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här I väntan och spelar lite Dota. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här I väntan och spelar lite Dota. Och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Go, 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 go.
be. Right about now. Now tie me up and let me come through your speakers. Blow the sound out of your tweeters. Cause baby girl, this is the music for love. Yeah. Show me, don't be scared, just let the bass line hit you. Boom, I'm all up in your system. Cause baby girl, this is the music for love. When never nobody's around, cause if the sound starts to wake up the neighbors, we're gonna have to turn it down, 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 down. I'm about to have a real eruption. There's gonna be no interruption. Baby, come push my buttons. I'll show you all my functions.